Håkan Johansson, bara kort så här efteråt, hur går känslorna nu? Det var så jäkla kul att bara komma in. Det är framförallt det jag känner. Det var perfekt avslutning. Fick göra en glidtackling. Det var skönt. Härligt. Ja, lite mer ord och känslor nu när alla är kvar här och hyllar er. Nej, det är klart. Det är ju fantastiskt. Jag finner inte riktigt ord, men det känns väldigt, väldigt bra. Väldigt bra. Efter alla de här åren man har varit här så känns det som en värdig avslutning. Verkligen. Tack för allt, Adam. Tack själv.